Vi flickor 0304 har haft en jättebra säsong. Året som har gått, vi går in i säsongen med 23-24 tjejer och slutar säsongen med närmare 30 tjejer. Så vi har fått nya tjejer i både 03, 04 och 02 som vi har fått ta hand om. Jag tycker det har varit helt fantastiskt som ledare i det här laget och sett i år hur tjejerna har utvecklats. Vi har spelat i tre tuffa serier med många jättetuffa matcher. Och tjejerna gör det fantastiskt bra oavsett motstånd. Så är de är helt grymma. Vi har världens bästa lag att jobba med. Så det, vi är mycket tacksamma för att vara ledare för de här tjejerna. Tack ska ni ha, tjejer. Grymt!